Hur är det med näsan? Är den jätteröd igen, eller? Jag vet inte, du är väldigt casually röd. Jag vet inte. Är det inte lite väl insommat? Jag tänker, höjdpunkten syns inte. Mina byxor. Alltså, jag har aldrig sett såna byxor. Nej, inte jag heller. Vad tycker du? Byxorna syns lite. Jag säger inget. Är du redo? Yes. Hejsan hejsan och välkomna till en video med mig och mamsen igen. Hej hej. She's back. Jag känner ju lite så här att nu har vi ändå liksom kommit till det här stadiet i våran relation. att det är dags att prata pinsamheter. Alltså? Ja! Det känner inte jag. Nej, det är ensidigt. Ja. Så idag ska jag berätta två av de pinsammaste som hänt mig. Ja. Det här är det pinsammaste som har hänt. Okay. Ja, och den första historien. Ja, vi sitter tätt in på varandra. Den ena historien, den har jag berättat på min YouTube-kanal, men det var typ 2017. Är det 3 år sedan då? 2019 har knappt börjat. 19, 18, 17, just det. Alltså, du har siffror alltså. Det går inte. 2017 berättade jag det här i en video. Men den videon har inte jättemycket visningar, så att det är inte många som vet om det här. Så då tänkte jag, vi tar det en gång till. Ja, repris. En repris. Favorit i repris. Ja, ja, ja. Det blev aldrig någon favorit. Nej, det blev inte det. Nej. Det nu blir det nu. Ja. Och sen tar vi då den historien som jag aldrig har berättat för någon annan än familjen. Mm. Jag har inte berättat det liksom på YouTube så. Oj då. Jag har väl typ berättat det för dig men ändå inte så här gått in på djupet på det. Oj då. Visst är det så? Ja, det vet vi inte jag. Nå, sätt igång så får vi... Skitsamma. Det blir roligt i alla fall. Okej, okay. Nu ska vi gå tillbaka långt, långt bak i tiden. Lisa 6 år alltså, börjar skolan. Redan då super super introvert. Och då var det ju då så att som vi alla minns, när man var liten så var det alltid så här sjuka lekar som lektes. Exempelvis det traditionella pussjage. Men jag, så introvert som jag var, deltog aldrig. Och på Sanningen eller Konka deltog inte. Eller jag satt på ett hörn men deltog inte. Jag måste berätta det här för att folk ska förstå vad jag var för människa då. Mm. Och nu. Så att jag deltog aldrig i såna här saker, så att jag hade aldrig min första kyss eller någonting. Tills jag var 17. Utan det måste jag tänka, jag har inte planerat det här alls. Så det blir verkligen så här på fri fot det här. På fri fot? Säger man inte fri hand? Man får välja kroppsdel lite. Jag vet inte. Och då var det ju så att det var en kille i skolan som jag trodde att jag gillade. Jag trodde jag var kär i honom. Och då var du 6 år alltså. Ja, jag var 6 år. Han gick i parallellklassen då. Jag visste inte det, men du känner ju kände hans morsa sen tidigare. Då jag antar att ni har väl barn. Var det... Ja. Men han gick ju i din klass. Nej, han gick i parallellklassen. Nej, för han gick i blå A och jag gick i blå B. Och då var ju då så att han var ju väldigt förtjust i mig, den här grabben. Och jag var ju livrädd för typ såhär pussjag och sånt. Och han skulle hela tiden jaga mig på rasterna. För att han ville pussa mig. Och ni tänker ju, Lisa livrädd springer som allt vad hon har. Men sen var det ju så att när jag var hemma, då var jag kär i honom. Men i skolan, nej nej nej, då sprang jag för mitt liv. Men hemma då var jag lite kär alltså. Ja. Och då hade jag min dagbok då. Jag önskar att jag hade kvar den, för det hade varit så himla roligt att läsa den nu. Men där i så här skrev jag om den här grabben. Och jag var ju kung på att skriva kärleksbrev. Ja, det liksom. Jag deltog aldrig i så här pussjag eller någonting, men hemma då satt jag och skrev mina kärleksbrev alltså. Tro mig, ni hade velat ha ett kärleksbrev från 6-åriga Lisa. Började inte han i din klass? Jo, senare. Alltså när vi gick i 2:an uppåt. Men alltså 0-1 gick ju inte ens. Okay. Då hemma så bestämde jag mig en dag att nej, nu ska jag ta och skriva ett kärleksbrev. för att jag hade ju redan så här skrivit om honom i min dagbok. Men nu var det dags att han skulle veta att jag tyckte om honom. Så då skrev jag det här kärleksbrevet. Jag minns inte jättemycket vad som stod, men säkert jättesmörigt. Och sen då en dag så lägger jag det brevet på hans hatthylla i skolan. Så dum som jag var, eller liksom, jag var ju liten, liksom 6 år. Jag tänkte ju så här att det jag kan,
kan andra. Kan jag skriva och läsa så kan andra det. Och inte för att vara alltså, sång, men jag var ju väldigt snabb på att lära mig att läsa och skriva. Så att redan vid den åldern... Så att vid liksom 6 års ålder så skrev jag dagbok och sådär. Och höll på att läsa och allt sådär. Så jag tänkte att om jag kan ju det här, då kan ju alla andra det också. Då trodde jag att den här grabben också kunde läsa och skriva. Jag bärsade inte honom eller sådär. Jag var liten och dum. Ja, liksom. Kjell, du var ja. Nollan eller? Ja, precis, ja. Nollan. Då la jag det här brevet på hans hatthylla. Sen var det liksom inte mycket mer med det. Tills en dag så får du ett samtal från grabbens morsa som du tydligen kände då sen innan. Ja, det vet jag, det gjorde jag. Och då visade det sig då att grabben kunde inte läsa. Så att då hade ju alltså hans morsa läst mitt kärleksbrev för honom. Tänk dig det! Jag som såhär var så introvert och ville bara att det ska här vara någonting mellan mig och lillgrabben liksom. Nej, nu är morsan indragen. Så att hon ringde ju då och berättade det här för dig då. Det kommer inte jag om det här, om det här brevet. Och då blir ju jag och du inbjuden till att komma hem till dem. Var det så? Det kommer inte jag ihåg någonting. Nej, det gör jag. Jag har inte satt så djupa spår. Det har det i mig, tror jag. Vi blir då inbjudna att komma hem till dem. Och vi åker över till dem. Gjorde vi? Ja. Och jag var livrädd där, liksom introverta jag. Men såhär, vart har jag hamnat nu? Såhär, det här var inte min plan. Jag vet att vi har varit det någon gång, men ja. Jag trodde att jag hämtade det från något kalas där. Nej. Nej, så var det inte. Vi kom ju dit då, och jag blir bemött av den där lilla grabben i såhär full kostym. Han var liksom förberedd nu liksom. Då minns jag då att vi var där, vi fick så här rundvandring, han i sin kostym gick och visade sina typ ankor eller vad de hade och sådär. Mm. Och sen minns jag då att jag satt i hans rum med honom. Och sen så kom han fram där med en liten ask. Och i asken så är det då en ring. Ja. Det är godisautomaten eller? Något åt det hållet måste det ha varit. Det var en liten typ tandläkarring som var ett hjärta, ett rött hjärta med glitter på. Ja, så den fick jag. Och jag minns, alltså jag hade ju kvar den så länge. Jag hade den alltså sen tills jag var typ 13. Men, låg den i min låda liksom. Men nu har jag inte kvar den. Som det kan gå, kan man ju säga. Så det var det jag hade tänkt att berätta. Jag minns bara väldigt... Jag minns som sagt, vi var där. Ja. Och jag trodde att jag hämtade det från ett kalas. Jag har något minne av en kostymklädd. Och du bara, kalas? Jag bara, nej. Helt annat. Kära någon, och hur blev det sen då? Alltså, jag minns inte. Men jag tror att... Jo, hallå, jag gick ju på bio med honom någon gång. Jag gjorde som en video så här med min outfit. Såhär, look after day när jag ska på bio eller någonting. Gjorde du? Ja. Men då jag var du mycket äldre i så fall. Ja, jag var typ 10 då. Ja, det måste jag vara. Nej, men kär någon. Vilken romans. Det har hållit länge. Oj, ja. Men hallå. Då måste vi ha varit tillsammans. Men det måste vi ha varit i så fall om vi gick på bio tillsammans. Och nej, jag tror att föräldrarna var med då. Ja. Min första kärlek. Det var det första jag hade berättat. Ja. Det andra då har inte jag berättat på YouTube. För att det har varit så pinsamt det här. Att jag inte har velat nämna det för någon. Ja, det vet jag lite grann. Vi vet ju lite om det här hemma just. Men det här blir lite roligare för er, tror jag. Ni alla vet ju hur mycket jag har hållit på med mitt hår under åren. Det har ju varit alltså, såhär, ett återkommande ämne. Färgat, klippt och... Hållt på mycket med löshår också. Det var sommaren till 7:an så bestämde jag mig för att men nu ska jag ha löshår första gången. Då gick vi till den här frisören. Det var samma frisör som min pappa hade då. Och det finns olika typer av löshår. Det finns ju keratin, det finns tejp. Då tog jag då keratin. Och det är liksom små slingor liksom. Det jag har haft nu liksom under det senaste året är ju tejp då. Då åker vi dit. Vi har så här som en liten avstämning. Och så här kolla vilken färg. Vi matchar färg och så här. Och jag var ju så taggad liksom. Nu äntligen ska jag få långt hår liksom, för jag har alltid typ haft hit när jag var yngre. Sen så kommer då den dagen och vi sätter i löshåret, allt är fine, jag är så himla nöjd. Men det gick ju snabbt utför. Det var väldigt mycket som var konstigt med det där löshåret. Dels kvaliteten,
det var fruktansvärt kvalitet på det där. Jag märker ju stor skillnad på det och det jag har använt nu liksom. Någon gång när jag kom tillbaka för att flytta upp dem, för de växer ju med håret liksom, så då började jag flytta upp dem. Och alltså, jag har aldrig varit med om det innan, men jag, alltså jag tänkte, jag är 12, jag ska fylla, visst är jag 12? Ja, jag är 12 år. Hon låter mig sitta och fixa med de här och hålla på. Alltså, man låter inte en 12-åring hjälpa till och sätta i löshår. Man låter överhuvudtaget inte en kund. Nej, det gör man inte. Och jag har ju liksom förstått i efterhand att hon gjorde ju helt fel också. Hon har ju liksom som en tång, en värmetång. Och så ska man smälta den här kulan, och sen så liksom är det ju slingan, och så ska man snurra den så att den blir liksom runt hårslingan. Men hon bara plattade den och inte snurrade. Så att då hade jag liksom så här som platta grejer, du förstår. Och det är ju helt fel. Det är det här som gjorde att det blev så pinsamt sen. För att de var inte insatta korrekt. Och jag hade hjälpt att sätta in de här då. Allt det här är bara fel. Då med tiden, just för att de inte är insatta korrekt, så blir det så att de börjar spreta sig åt sidan liksom. För att det inte är liksom så här, ni förstår. Så det börjar spreta sig på sidan. Och jag börjar tappa delar av löshårsslingorna. Ja, det var långa slingor, va? Ja, alltså jag vet inte hur långt det var. Så det var ju hit liksom. Jag började ju tappa massa av de här löshårsslingorna för att de inte var isatta korrekt. Och jag gick ju i skolan då, varje dag. Jag började ju tappa löshår i skolan. Det började ju rätt liksom utan att folk la märke till det. Oj, nu har jag tappat någon, och då krullade jag ihop den i handen på lektionen och sen stoppade jag i fickan. Och så hade jag liksom löshår i fickan. Det här blev ju bara värre och värre. Och det här är så pinsamt. Mina typ jackfickor var ju fulla med löshår som jag hade tappat under dagarna. Också den här skolan som jag gick på, det är samma skola som jag sen mobbades på, men det här var innan mobbningen då. Den är utformad så att det finns ett nav, som det kallas. Det är en jättestor yta, alltså typ så här en sällskapsyta där det är ett café. Det är massa soffor och liksom det är där alla hänger på rasterna. Och sen så går det ju ut till olika korridorer och sådär. Då har jag två riktigt pinsamma saker som händer då när jag tappar löshår. Att jag inte lyckades gömma det i fickan. Nej, då var det så, jag hade ju ett litet gäng när jag gick till sjuan. Och då var det en dag, vi gick i korridoren på väg mot navet. Och sen så i navet så stötte vi på någonting som ligger på marken. På golvet. Ja, och där ligger mitt löshår. Åh, vad pinsamt. Var det och, stora tussar? Ja, men det var ju en hel liksom slinga som ligger där liksom. Och jag får ju rikspanik. Vad gör jag? Mina kompisar, de bara, men titta, är inte det där ditt löshår? Och jag bara, nej, det där är inte mitt löshår. Du ser, ditt annat fäste. Och så håller jag på. Och de sätter ju upp det. Men Lisa, det är väl att ska börja pilla i mitt hår. Jag bara, nej, det här är inte mitt. Åh, oh, så himla pinsamt. Jag har inte pratat med dem om det sen dess, ska du veta också. De... Oh, så det där var ju mitt löshår. Och sen den andra grejen, jag fortsätter ju tappa det här löshåret. Och det gick ju förresten så himla... Jag hittade lite i bilen och huset och sånt där. Ja, och liksom att jag tappade det här löshåret gjorde ju också att på vissa ställen i mitt hår hade ju mitt riktiga hår bryts av. Så att efter det tog ju flera år för mitt hår att växa ut. Så att på vissa ställen hade jag så här, alltså korta bitar av hår. Och så på vissa ställen var det helt liksom kalt, jag hade kala fläckar liksom. Det är inte skitkul liksom för en 13-åring att ha kala fläckar året. Så att den där frisören gjorde ju riktigt fel. Men tillbaka till att tappa löshår i skolan. Då var det en dag så kom vi från en lektion. Och då var det liksom alla 7 år slutade ju samtidigt då. Och då var det liksom fullt med folk i korridoren. Ja, och då knallade vi ju till våra skåp. Och då när jag kommer fram till mitt skåp så möts jag av att det hänger löshår ur mitt skåp. Åh, jag orkar inte. Hur pinsamt är inte det? De andra det också. Ja, men det är klart de gjorde. Så jag så snabbt öppnade och tog in allt löshår. Fy. Åh, jag, det kryper i min kropp. Jag har aldrig pratat om det här. Så farligt var det inte. Jo, det är ju hemskt. Mitt löshår låg runt i skolan. Ja, fy.
Och du var säkert den enda som hade lösa år, eller? Ja, för jag tror inte så att alla visste det var inte det. Så, så vansinnigt poppis bland yngre ändå. Nej, det var ju inte det. Så att alla liksom förstod att det där är Lisa, Miss Elizabeths lösår som ligger där. Och hänger där. Så himla hemskt. Det var så pinsamt att jag inte visste vart jag skulle ta vägen. De kommer ju obviously se det här, mina gamla tjejkompisar. Och nu får de det svart på vitt att det var mitt lösår. Så som de har trott i alla år. Ja, tjejer. Så var det. Men vad hemskt att det blev kala fläckar. Ja, alltså det tog ju år för att det skulle växa ut. Som man borde egentligen ha gått tillbaka till. Ja, alltså jag borde ju fått pengar tillbaka eller någonting. Eller alltså, för det var ju inte bra gjort. Förresten. Och tala om såhär pussjage, hade ni sånt i skolan? Hur gör man pussjage? Jag vet inte, jag deltog ju aldrig. Alltså jag deltog ju aldrig. Vad jag tror så går det väl ut på att killarna ska jaga tjejerna. Och sen så när de får tag på någon så ska man pussa varandra. Det var inget minne av, det kanske vi hade, jag vet inte. Det var en aktivitet som skedde väldigt mycket på skolan. Ja, när jag var liten. Synd att inte du hade någonting pinsamt att berätta. Jo, jag har något lite pinsamt. Har du? Jag hade något pinsamt, då var jag i också så 15 års ålder eller någonting. Mm. Och jag cyklade ju inte till skolan, det gör man i Holland där jag växte upp. Alla ungdomar cyklar. Ja. Cyklade jag i ösregn hem en dag. Ja. Jag hade inga regnkläder, det var inte så kallt heller, det var sommar, men det ösregnade. Och så hade det hänt något konstigt, mina bröder. Någonting tvätten, jag vet inte riktigt, den hade inte sköljt ordentligt eller någonting. Nej. Så det regnet öste ner och det började skumma på mina knä. Och det var ju massvis med trafik, det var smala gator, det var bilar och folk överallt. Och det började skumma på mina, vad var tvättnäget som inte hade skönts ut, det var jättepinsamt. Så jag fick hela tiden under cykelturen ta bort skummet från benen. Folk måste ju undra. Ja, jag undrade också. I hela friden. Jag minns ju, alltså jag och mina kärleksbrev. Det var en kille jag gillade i ettan. Gillade. Ja, på hemmaplan. Alltså han var så elak. Då så här, skriver jag en lapp och lägger hans låda. Och så här, jag bara, jag gillar dig. Och så hittar han den lappen. Och så går han till en annan och så berättar han om det och så här börjar håna mig. Aha. Ja, så himla elak. Taskigt. Ja. Usch, stackare. Ja. Mitt kärleksliv har inte varit så bra alltså. Oj då. Så att det är bättre nu. Det är bättre nu. Ja, vill du avslöja något? Nej. Du vill inte bidra med någon bild eller något? Not juicy. Jag får ju väldigt mycket frågor om det där alltså. Ja, det förstår jag. Ja, det förstår jag. Men nu är ett bra tillfälle att visa en bild. Men alltså jag vill inte, alltså såhär, bara, here he is. Ja. Nej, men han ska ju vara med då. Men någon gång framöver. Det börjar väl bli dags tycker jag. Ja, det gör väl det. Alltså. Mm. Ja. Känner du inte nu att vårat bond är starkare än någonsin? Nej. Inte? Nej. Hepp. Okej. Okay. Vad ska jag, okej. Okay. Ah, ja. Jag håller inte med. Jag har ju typ aldrig gjort så mycket pinsamheter just för att jag är så introvert så att jag bara stått i ett hörn och inte gjort någonting snarare. Liksom. Jag har ju inte utsatt mig för sådana saker. Så att jag har ju inte så mycket i mitt arkiv. Liksom, förutom de här två grejerna. Som är det pinsammaste vad jag vet som har hänt mig. Nu har ju jag äntligen fått det här ur mig. Om det här löshårsincidenten. Mm. Och ja, alltså det känns ju bra att men, nu behöver jag inte tänka på det mer. Ta gärna och tryck tummen upp om ni tyckte om det här. För att jag har utsatt mig för det här nu. Och då förtjänar jag en liten like. Och en liten klick på prenumerationsknappen. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då! Det där var typ otäckt.